kommer en video som jag tror att många utav er har väntat på. Jag kommer berätta om likheterna och skillnaderna mellan Shark Paint och Milk Paint. Många som kommer till mig kommer med förutfattningar om att det är kalkfärger bägge två, så det borde ju vara sak samma. Nej. Det är faktiskt lättare och tar mindre tid att räkna upp likheterna gentemot skillnaderna mellan de här två färgerna. Bägge är baserade på kalk och krita. Bägge blir matta i resultatet. De kan buffas upp efter vaxning så att de får lite mer glans. Och bägge två måste förseglas när man har målat dem. Det är väldigt porösa färger, så att annars förseglar man dem inte så kan de färga av sig eller pudra av sig om man liksom stryker på ytan som man har målat sedan. Man kan måla nästan allt med dem. De fäster på väldigt många ytor. Jag har märkt att Miss Mustard Seeds Milk Paint, den fäster inte särskilt bra på plast. Och den här fäster inte jättebra på blank metall, alltså ny metall liksom. Annars så kan man måla på trä då, man kan måla det på behandlade, målade, lackade ytor, man kan måla på sten, metall, tyg. Man kan måla golv, väggar, köksluckor, allt. Allround-färger, och de är super bra och kul att jobba med. Bägge färgerna är ett miljövänligt alternativ och bägge färgerna kräver minimalt med förarbete. De är snabbtorkande och i princip luktfria. Men det är faktiskt det. Det finns inte så mycket mer likheter mellan de här två färgerna, även om man skulle kunna tro det. Jag älskar bägge de här färgerna, både Milk Paint och Shark Paint. Men jag använder dem vid olika tillfällen beroende på vilket resultat jag vill ha. Och den allra första skillnaden som folk ser och som man lägger märke till är att Milk Paint kommer i pulverform. Den blandar man själv enkelt med vatten. Shark Paint kommer färdigblandad. Vidare, nästa skillnad som man dyker på är konsistensen på färgen. Milk Paint är väldigt lös i konsistensen, medan Shark Paint är tjockare i konsistensen. Det är väldigt mycket mer krämig färg liksom. Men även om nu Milk Paint är så pass tunn i jämförelse så täcker de väldigt bra bägge två. Shark Paint, Milk Painten. Med Shark Painten kan man från början förutsätta att man får ett väldigt jämnt och stiligt resultat när man målar, eftersom att den kommer färdigblandad. Milk Painten däremot, som man blandar själv, där blandar man inte runt under tiden så flyter pigmentet ner till botten här, vilket kan göra att man får färgskiftningar då under tiden man målar. Det kan bli jättefint, men om man vill ha att färgen ska vara jämn över hela biten som man målar på, så ska man hela tiden blanda runt så att man känner liksom att det inte ligger ett lager med pigment i botten. Med Milk Painten så sugs det in i en trären bit och liksom blir lite mer ett med ytan. Den lämnar kvar träkänslan kan man säga på det man målar. Ja, medan Shark Paint blir ett lager färg helt enkelt. Med Milk Painten så har man ett val att antingen om man vill blanda i ett bindningsmedel eller om man vill låta bli det. Shark Paint har redan bindningsmedel blandat i färgen när den kommer, därför fäster den på ytan ändå. Milk Painten, väljer man att inte blanda i ett bindningsmedel så behövs det lite mer förarbete om man vill ha den så att den fäster helt och hållet.
Däremot så kan det bli riktigt fräckt att måla utan bindningsmedel i färgmixen. Då kan man få fram en flagande effekt, alltså en chipping effekt. Ni kan se här hur det ser ut. Det kan man alltså inte få fram på samma sätt med chalk paint. Man har alltså en liten extra valmöjlighet med milk painten eftersom att den kommer i bara pulverform då. Med tanke på det så kan milk painten också vara lite oförutsägbar. Med den här chipping-effekten eller flagande effekten kan man inte kontrollera det som händer. Den kan chippa på ställen som man inte trodde att den skulle chippa på, och den kan fästa på ytor som man inte trodde att den skulle fästa på. Medan chalk paint är mer förutsägbar och man har lite mer kontroll på när man målar. Och eftersom att återigen då man kan välja att inte blanda i bindningsmedlet i milk paint, så är det lättare att jobba i olika färglager. Det går ju såklart att få de flesta effekterna med både chalk paint och milk paint, bara att det kräver lite olika tekniker. Med chalk painten rekommenderar jag i vilket fall som helst att man lägger olja eller vax emellan färglagren om man vill jobba i olika färglager. Då fäster inte färgen lika bra nämligen. Vilket gör att det krävs mindre med sandpapper och sånt för att man ska få fram lagren då. Utan att komma ner till trät eller det man började måla på från början. Vidare då, eftersom att det är två så pass olika färger, så rekommenderar jag olika penslar. Milk painten är så pass tunn så då tycker jag att man ska ha en pensel med naturstrån. Naturstrån, de drar åt sig färgen på ett bättre sätt så man får liksom mer flöde på färgen när man målar med den. Chalk paint, en tjockare färg, föredrar jag en pensel med syntetstrån. Eftersom att den är så pass krämig så fastnar den väldigt mycket på penseln. Ni ser att jag har använt den här penseln nu med naturstrån till chalk paint, och då blir det svårare att tvätta ur den, det fastnar väldigt gärna. Med syntetstrån så släpper färgen lättare. Så jag föredrar olika penslar till de här två olika färgerna. Så den frågan jag får näst mest, förutom att, vad är det för skillnad då? Det är, vilken färg ska jag välja? Ja, jag vet faktiskt inte. Det beror helt och hållet på vad det är man målar på och vad det är man vill ha för resultat. Om man är ett kontrollfreak eller om man är lite mer, det blir som det blir, eller om man vill experimentera väldigt mycket, eller vad som helst, vilken kulör man ska ha, vilken kulör man målar på. Så det är faktiskt en omöjlig fråga att svara på om man inte vet lite mer. Och samma sak även om man är nybörjare, så spelar det ingen roll vilken färg man väljer, för att de är så pass olika att jobba med. Och de är lättarbetade bägge färgerna. Men jag rekommenderar alltid att man går på en workshop i vilket fall som helst. På plats se hur det går till och ställa frågor, prova färger. Så man ser och man kan känna och lite sådär. Nu då till sist så har jag tänkt att jag ska presentera en liten lathund med vilka färger jag själv hade valt till vilka resultat. Om jag vill måla någonting som ska vara väldigt slitet och sådär, så rekommenderar jag alltid milk paint. Den är mycket, som jag har sagt många gånger, så är den mycket lättare att jobba i olika färglager. Den är lättare att få att släppa eftersom att man kan välja att inte blanda i bindningsmedel. Om man vill ha ett stiligare, jämnare resultat så rekommenderar jag chalk paint. Den är mer förutsägbar, den fäster otroligt bra oavsett, och man kan få ett jämnt resultat med den här också, men jag brukar köra på chalk paint när jag vill ha det
stiligt och elegant och inga krusiduller någonstans, så då är den här lättare. Om jag ska måla på tyg så väljer jag chalk painter. Jag vill bara tillägga att jag älskar bägge de här färgerna, både milk paint och chalk paint. De är helt fantastiska, de kommer i jättefina kulörer och man kan göra jättemycket med dem. Och sen så kan jag bara meddela att det som jag har sagt i den här videon nu är utefter mina egna erfarenheter, så det kan hända att någon annan uppfattar färgerna på helt andra sätt emot vad jag själv gör. I grund och botten egentligen så handlar valet av färgerna, eller valet mellan färgerna, om en fråga om personlig smak och tycke. Det är många som älskar milk paint men tycker att chalk paint är jättejobbig att jobba med. Andra älskar chalk painten och avskyr milk paint likt texten. Så är det, och alla tycker olika. Jag gillar bägge två och jag jobbar flitigt med bägge. Jag hoppas att jag med den här videon kunde ge i alla fall lite klarhet och att ni är lite klokare. Det är ganska svårt, man måste nästan lära känna färgerna och jobba lite med dem själv för att kunna märka skillnaderna. Det är jättesvårt att till exempel visa en yta i en video. Men jag har försökt förklara väldigt kortfattat och så tydligt jag kan med vad skillnaderna är och likheterna då. Så om ni tyckte om den här videon så får ni hemskt gärna trycka på tumme upp här nedanför klippet.